Lektion 1. När ska du äta lunch? Hej Anna, när ska du äta lunch? Jag ska äta lunch klockan 12:30. Det är en bra tid. Jag brukar äta lunch där också. Var brukar du äta lunch? Jag brukar äta på kafeterian nära mitt kontor. Jag föredrar att ta med min egen lunch hemifrån. Det är trevligt. Lagar du din lunch varje dag? Ja, jag tycker om att laga mat och det är hälsosammare än att äta ute hela tiden. Jag håller med. Jag borde börja ta med min egen lunch också. Det är värt ett försök. Du kan också spara pengar. Du har rätt. Att äta ute kan vara dyrt. Dessutom kan du kontrollera ingredienserna och se till att det är något du gillar. Jag tänkte aldrig på det. Vad brukar du laga till lunch? Jag gillar att göra sallader, smörgåsar eller ibland rester från middagen. Det låter läckert. Kanske ska jag prova att göra smörgåsar också. Det är enkelt och snabbt. Du kommer att njuta av det. Tack för förslaget, Anna. Jag ska ge det en chans. Du är välkommen, John. Låt mig veta hur det går. Jag ska. Tack igen, Anna. Inga problem. Ha en bra lunch. Du också. Lektion 2. När ska du städa köket? Hej Anna, när ska du städa köket? Ska städa köket imorgon förmiddag. Det är en bra idé. Det var ett tag sedan den senast städades. Ja, jag har varit upptagen med jobbet, men det behöver verkligen en bra städning. Jag förstår. Rengöring kan vara tidskrävande. Definitivt, men det är viktigt att ha ett rent och organiserat kök. Jag håller med. Det gör matlagningen mycket roligare. Och det är också mer hygieniskt. Det är sant. Har du några speciella rengöringsprodukter som du använder? Jag brukar använda ett universalrengöringsmedel och några desinfektionsservetter. Det låter bekvämt. Jag borde få några också. De gör rengöringsprocessen mycket enklare. Jag ska göra en anteckning för att köpa några när jag går till affären. Jättebra. Du kommer inte ångra det. När brukar du städa ditt kök? Jag försöker rengöra det en gång i veckan, vanligtvis på söndagar. Det är en bra rutin. Jag borde också upprätta en. Det hjälper till att upprätthålla ett rent och snyggt utrymme. Jag kan föreställa mig. Det måste kännas skönt att ha ett rent kök. Det gör det. Det är en uppfriskande start på veckan. Jag kommer definitivt att ge det ett försök. Tack för inspirationen, Anna. Du är välkommen, John. Låt mig veta hur det går. Jag ska. Tack igen, Anna. Inga problem. Lycklig städning. Samma för dig. Lektion 3. Kommer du att besöka din kusin? Hej Anna, kommer du att besöka din kusin? Ja, jag planerar att besöka min kusin nästa helg. Det låter trevligt. Hur långt bor din kusin härifrån? Min kusin bor ungefär 2 timmar bort med bil. Det är inte för långt. Kommer du att köra dit? Ja, jag ska köra. Det är bekvämare på det sättet.
Har du några specifika planer för ditt besök? Vi planerar att vandra och ha en picknick. Det låter som en rolig dag. Jag älskar att vandra. Jag också. Det är ett bra sätt att spendera tid utomhus. Ska du stanna över natten eller komma tillbaka samma dag? Jag stannar över natten. Vi vill få ut det mesta av vår tid tillsammans. Det är en bra idé. Det är skönt att ta en paus från rutinen ibland. Definitivt. Det är viktigt att spendera tid med nära och kära. Jag håller med. Familjetiden är dyrbar. Har ni några planer för helgen? Jag har inte bestämt mig än. Kanske ska jag hinna med lite läsning. Det låter avkopplande. Det är bra att ha lite lugn tid också. Absolut. Det hjälper mig att ladda. Hoppas du får en lugn helg, John. Tack, Anna. Njut av ditt besök med din kusin. Jag ska. Var försiktig, John. Du också, Anna. Ha en fantastisk tid. Tack, hej då. Lektion 4. Vilken tid börjar du din onlineklass? Hej Anna, vilken tid börjar du din onlineklass? Jag börjar min onlinekurs klockan 10 i morgon. Det är en bra tid. Hur länge kommer klassen att pågå? Klassen kommer att pågå i 2 timmar, fram till middagstid. Kommer det att vara en livesession eller förinspelad? Det kommer att vara en livesession med en videokonferens. Det är bekvämt. Du kan interagera med instruktören och andra studenter. Ja, det är trevligt att ha det interaktiva elementet. Vilket ämne är onlinekursen för? Det är en fotoklass. Jag är glad över att lära mig nya tekniker. Det låter intressant. Behöver du någon speciell utrustning? Inte riktigt. Bara min kamera och en stabil internetuppkoppling. Kommer det att finnas några uppdrag eller projekt? Ja, vi kommer att ha veckovisa uppdrag och ett slutprojekt. Låter som en omfattande kurs. Jag är säker på att du kommer att lära dig mycket. Jag hoppas det. Jag har velat förbättra mina fotografiska färdigheter. Denna onlineklass är en fantastisk möjlighet då. Definitivt. Det är bekvämt och tillgängligt var som helst. Finns det några andra klasskamrater du känner som kommer att gå samma klass? Jag är inte säker än. Det får jag veta under den första sessionen. Det skulle vara trevligt att få kontakt med andra fotoentusiaster. Ja, jag ser fram emot det också. Tja, jag önskar dig lycka till med din onlineklass, Anna. Tack, John. Jag uppskattar det. Du är välkommen. Njut av din inlärningsresa. Tack, John. Ta hand om dig. Lektion 5. Kommer du att grilla i helgen? Hej Anna, ska du grilla i helgen? Ja, jag planerar att grilla på min bakgård. Det låter fantastiskt. Vilken tid börjar grillen? Vi börjar runt 13:00 på eftermiddagen. Jättebra. Kommer du att bjuda in vänner och familj? Ja, jag kommer att bjuda in några nära vänner och några familjemedlemmar. Låter som en rolig sammankomst. Vad ska du grilla?
Vi grillar hamburgare, korv och lite grönsaker. Mum, jag älskar en god grillad hamburgare. Jag också. Det är en klassisk grillfavorit. Kommer du att förbereda några sidrätter eller desserter? Ja, jag ska göra potatissallad och en fruktsallad till sidor. Låter läckert. Jag kan inte vänta med att smaka på dem. Och till efterrätt serverar jag grillad ananas med glass. Det låter som ett perfekt slut på en grill. Jag hoppas att alla tycker om det. Jag är säker på att de kommer att göra det. Kommer du att ha några spel eller aktiviteter? Ja, vi kommer att ha några utomhusspel som badminton och kornhole. Det är jättebra. Det kommer att hålla alla underhållna. Och vi kommer att ha lite musik att spela också. Låter som en fantastisk atmosfär. Jag ser fram emot det. Jag är glad att du är upphetsad. Det blir en rolig dag. Tack för att du bjuder in mig, Anna. Jag uppskattar det. Du är välkommen, John. Det skulle inte vara detsamma utan dig. Jag tar med några drinkar att dela. Något specifikt du föredrar? Lite limonad eller iced skulle vara bra. Notera det. Jag tar med båda. Vi ses på lördag. Vi ses då, John. Kan inte vänta på grillen. Lektion 6. När ska du ringa din familj? Hej Anna, när ringer du din familj? Jag ska ringa min familj ikväll efter middagen. Det är en bra tid. Hur ofta ringer du dem? Jag försöker ringa dem minst en gång i veckan. Det är trevligt. Det är viktigt att hålla kontakten med familjen. Definitivt. Jag saknar dem, särskilt eftersom vi bor långt ifrån varandra. Jag förstår. Avstånd kan göra det utmanande att se varandra ofta. Ja, men tack och lov, vi har teknik för att hålla kontakten. Hur länge varar dina telefonsamtal med din familj vanligtvis? Det varierar, men vanligtvis runt 30 minuter till en timme. Det är en bra tid att komma ikapp. Ja, vi delar vad som händer i våra liv och utbyter historier. Använder du videosamtal eller bara vanliga telefonsamtal? Vi använder mestadels videosamtal. Det känns mer personligt på det sättet. Jag håller med. Det är trevligt att se deras ansikten medan de pratar. Det gör konversationen mer meningsfull. Finns det några specifika ämnen du ofta diskuterar med din familj? Vi pratar om våra dagliga aktiviteter, kommande planer och ibland minnen. Det låter härligt. Familjesamtal är alltid speciella. Det är de verkligen. Det är en tid för bindning och stöd. Jag är glad att du anstränger dig för att hålla kontakten med din familj. Tack, John. Familjen är viktig för mig. Det är viktigt för mig också. Jag borde ringa min familj oftare också. Jag är säker på att de skulle uppskatta det, John. Du har rätt. Jag kommer att göra det till en prioritet. Tack för påminnelsen, Anna. Du är välkommen, John. Familjen är värt det. Lektion 7. Ska du gå till biblioteket imorgon? Hej Anna, går du till biblioteket imorgon? Ja, jag planerar att gå till biblioteket imorgon eftermiddag. Det är en bra idé.
Vilken tid ska du åka? Jag ska nog gå runt 15:00 efter att ha avslutat några ärenden. Ska du studera eller låna böcker att läsa? Jag kommer att låna några böcker att läsa på fritiden. Det låter trevligt. Har du några specifika genrer i åtanke? Jag gillar mysterium och historisk fiktion, så jag letar efter böcker i dessa genrer. Det är bra val. Jag gillar också historisk fiktion. Det är fascinerande att dyka in i olika tidsperioder genom böcker. Absolut. Finns det några specifika författare du är intresserad av? Jag har längtat efter att läsa fler böcker av Agatha Christie och Ken Follett. De är båda utmärkta författare. Jag är säker på att du kommer att njuta av deras verk. Jag hoppas det. Har du några bokrekommendationer? Om du gillar mystik rekommenderar jag Flickan med drakttatueringen av Stig Larsson. Jag har hört talas om den. Jag lägger till det i min lista. Tack. Du är välkommen. Har du besökt biblioteket förut? Nej, det blir min första gång. Jag har hört bra saker om det. Det är ett trevligt bibliotek med ett brett urval av böcker. Det är fantastiskt att veta. Jag ser fram emot att utforska det. Ska du studera där eller bara hitta en mysig plats att läsa? Jag kommer förmodligen hitta en mysig plats att läsa och njuta av lite lugn tid. Låter perfekt. Biblioteken har en så lugn atmosfär. Ja, det är ett bra ställe att varva ner och fly till en bra bok. Hoppas du får en underbar tid på biblioteket, Anna. Tack, John. Jag uppskattar det. Du är välkommen. Lycklig läsning. Tack, John. Ta hand om dig. Lektion 8. Vad ska du göra imorgon? Hej Anna, vad ska du göra imorgon förmiddag? Jag har läkarbesök imorgon förmiddag. Är allt okej? Bara en rutinkontroll? Ja, det är bara en rutinkontroll. Inget att oroa sig för. Det är bra att höra. Kommer du att åka ensam? Ja, jag åker själv. Det är i närheten, så det är bekvämt. Om du behöver något sällskap eller en åktur, låt mig veta. Tack, John. Jag uppskattar ditt erbjudande. Inga problem. Det är alltid bra att ha lite stöd. Jag håller med. Det är tröstande att veta att någon bryr sig. Vad är dina planer efter läkarens möte? Efter mötet kommer jag förmodligen att köra några ärenden. Några specifika ärenden du behöver ta hand om? Jag måste hämta mat och stanna vid banken. Låter som en produktiv morgon. Något annat på din agenda? Inte riktigt. Jag ska nog ta det lugnt och slappna av på eftermiddagen. Låter som en bra plan. Självvård är viktigt. Ja, det är viktigt att ta lite tid för oss själva. Har du några hobbyer eller aktiviteter du tycker om att göra på fritiden? Jag gillar att läsa, gå på promenader och göra lite trädgårdsarbete. Det är bra sätt att koppla av och varva ner. Ja, de hjälper mig att ladda och rensa mitt sinne. Finns det något jag kan göra för att hjälpa eller stödja dig? Dina vänliga ord och vänskap är redan ett stort stöd, John.
Tack, Anna. Jag finns här för dig när du behöver. Jag uppskattar det. Det betyder mycket för mig. Hoppas din läkarmottagning går bra, Anna. Tack, John. Jag ska låta dig veta hur det går. Ta hand om dig, Anna. Önskar dig en bra och fridfull dag imorgon. Du också, John. Ha en underbar dag också. Lektion 9. När ska du äta frukost? Hej Anna, när ska du äta frukost? Jag brukar äta frukost runt klockan 8 varje morgon. Det är en bra tid att börja dagen. Vad äter du vanligtvis? Jag gillar att ha en skål med spannmål med lite färsk frukt. Det låter hälsosamt och uppfriskande. Något speciellt spannmål du föredrar? Jag tycker om fullkornsflingor som havre eller klifflingor. Har du några pålägg eller tillägg till din spannmål? Jag brukar lägga till några skivade bananer eller bär för extra smak. Det är ett bra sätt att förbättra smaken. Dricker du något med det? Jag brukar ha en kopp kaffe eller ett glas apelsinjuice. Trevliga val. Jag är mer en teperson själv. Te är också bra. Det är ett lugnande sätt att börja dagen. Äter du frukost ensam eller med någon annan? Jag äter vanligtvis frukost ensam på vardagar. Vad sägs om helger eller speciella tillfällen? På helgerna äter jag ibland frukost med min familj eller vänner. Frukostmöten kan vara ett härligt sätt att få kontakt med nära och kära. Ja, det är en trevlig tid att komma ikapp och njuta av varandras sällskap. Har du en favoritfrukostplats eller restaurang? Inte riktigt. Jag föredrar att äta frukost hemma större delen av tiden. Hemlagad frukost är bäst. Du kan anpassa dem. Det är sant. Jag kan anpassa min frukost efter min smak. Tja, jag hoppas att du får en läcker och energigivande frukost imorgon, Anna. Tack, John. Jag önskar detsamma för dig också. Tack, Anna. Njut av din dag framöver. Du också, John. Ta hand om dig. Lektion 10. Kommer du att ta en dusch innan du åker till jobbet? Hej Anna, ska du ta en dusch innan du åker till jobbet? Ja, jag tar alltid en dusch på morgonen innan jag går ut. Det är ett bra sätt att känna sig uppdaterad och redo för dagen. Absolut. Det hjälper mig att vakna och känna mig piggare. Har du någon specifik duschrutin eller produkter du använder? Jag gillar att använda en fuktgivande kroppstvätt och ett skonsamt shampoo. Att ta hand om din hud och hår är viktigt. Ja, det är viktigt att upprätthålla god hygien och egenvård. Hur länge håller din vanliga dusch? Mina duschar varar vanligtvis cirka 10 till 15 minuter. Det är en bra tid. Effektiv och effektiv. Jag försöker också vara uppmärksam på vattenbesparing. Det är jättebra. Varje liten ansträngning räknas. Tack. Har du en särskild morgonrutin innan jobbet? Ja, jag gillar att äta en snabb frukost och göra några sträckor. Att börja dagen med frukost och rörelse är en bra idé. Det hjälper mig att känna mig energisk och fokuserad. Jag håller med.
Det är viktigt att sätta en positiv ton för dagen. Finns det några specifika utmaningar eller fördelar med din morgonrutin? Utmaningen känns ibland rusad, men fördelen är att känna sig förberedd. Det är vettigt. Att vara förberedd sätter en bra grund för dagen. Exakt. Det hjälper mig att hålla mig organiserad och på rätt spår. Tja, jag hoppas att du får en uppfriskande dusch och en produktiv dag på jobbet, Anna. Tack, John. Jag önskar detsamma för dig också. Tack, Anna. Låt oss göra det till en fantastisk dag. Absolut, John. Ta hand om dig. Lektion 11. Vilken tid börjar du arbeta? Hej Anna, vilken tid börjar du arbeta? Jag brukar börja jobba 9:00 varje dag. Det är en bra tid att börja arbetsdagen. Hur lång är ditt arbetsschema? Jag jobbar från 9 till 17, så det är en 8 timmars arbetsdag. Har du en specifik rutin eller uppgifter du gör när du börjar arbeta? Ja, jag brukar kolla mina e-postmeddelanden och prioritera mina uppgifter för dagen. Det är ett bra sätt att bli organiserad och sätta mål för dagen. Det hjälper mig att hålla mig fokuserad och produktiv. Finns det några speciella utmaningar du står inför när du börjar arbeta? Ibland är det svårt att byta växlar från personlig tid till arbetsläge. Jag kan förstå det. Det är viktigt att hitta en balans. Ja, att hitta den övergången kan ibland vara lite utmanande. Har du några strategier eller tips för att övervinna den utmaningen? Jag tycker att det hjälper att ha en morgonrutin och sätta tydliga gränser. Det är smart. Att skapa en dedikerad arbetsyta kan också göra skillnad. Absolut. Att ha en utsedd arbetsyta hjälper mig att komma in i arbetsläge. Finns det några specifika uppgifter eller projekt du ser fram emot idag? Jag har ett möte med mitt team för att diskutera ett nytt projekt, så det är spännande. Det låter intressant. Samarbete och lagarbete kan vara givande. Definitivt. Det är alltid bra att arbeta tillsammans mot ett gemensamt mål. Jag hoppas att du får en produktiv och lyckad dag på jobbet, Anna. Tack, John. Jag önskar detsamma för dig också. Tack, Anna. Låt oss få ut det mesta av dagen framöver. Absolut, John. Ta hand om dig och ha en bra dag. Lektion 12. Ska du äta lunch hemma? Hej Anna, ska du äta lunch hemma? Nej, jag ska äta lunch på restaurang idag. Åh, det är en trevlig förändring. Vilken restaurang planerar du att gå till? Jag funderar på att prova den nya italienska restaurangen i centrum. Italiensk mat låter utsökt. Har du en favoriträtt i åtanke? Jag lutar mig mot att prova deras pastarätter, kanske något med skaldjur. Det låter som ett bra val. Skaldjurspasta kan vara riktigt gott. Jag hoppas det. Jag har hört bra saker om deras mat. Är det någon som går med dig på lunch eller kommer du att gå ensam? Jag ska åka med några kollegor från jobbet. Det är trevligt. Det är alltid kul att ha en lunchutflykt med kollegor. Ja, det är ett bra tillfälle att binda utanför kontoret. Har du tillräckligt med tid för lunch innan du återvänder till jobbet? Vi har planerat för en längre lunchpaus, så det borde finnas tillräckligt med tid.
Det är bra att höra. Det är viktigt att ta pauser och ladda. Absolut. Det bidrar till att förbättra produktiviteten och det allmänna välbefinnandet. Har du några kostbegränsningar eller preferenser att tänka på? Jag har inga begränsningar, men jag föredrar lättare, hälsosammare alternativ. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det är viktigt att lyssna på kroppens behov. Ja, jag försöker göra medvetna val när det gäller mat. Hoppas du får en fantastisk lunch på restaurangen, Anna. Tack, John. Jag ser fram emot det. Njut av din måltid och ha en härlig tid med dina kollegor. Tack, John. Jag uppskattar det. Ha en bra eftermiddag. Du också, Anna. Ta hand om dig. Lektion 13. När ska du avsluta arbetet? Hej Anna, när ska du avsluta jobbet? Jag brukar avsluta jobbet runt 17:00 varje dag. Det är en typisk tid för arbetsdagen att ta slut. Är det ett fast schema? Ja, det är ett standardschema för mig om det inte finns några brådskande uppgifter. Har du några specifika uppgifter eller deadlines att slutföra idag? Jag har några deadlines att uppfylla, men jag borde kunna avsluta dem i tid. Det är bra att höra. Det är viktigt att hantera tiden effektivt. Absolut. Tidshantering är avgörande för produktiviteten. Finns det några speciella utmaningar du står inför när du avslutar arbetet? Ibland uppstår oväntade uppgifter, vilket kan orsaka förseningar. Jag förstår. Flexibilitet är viktigt i sådana situationer. Verkligen. Anpassningsförmåga hjälper till att hantera oväntade situationer. Har du några strategier eller ritualer att varva ner efter jobbet? Jag gillar att ta en kort promenad eller göra lite lätt stretching för att slappna av. Det är ett bra sätt att övergå från arbete till personlig tid. Det hjälper mig att rensa mitt sinne och flytta fokus. Finns det några aktiviteter eller hobbyer du tycker om efter jobbet? Jag gillar att läsa, lyssna på musik och umgås med nära och kära. Det är underbara sätt att varva ner och ladda. Ja, de hjälper mig att hitta en balans mellan arbete och privatliv. Jag hoppas att du får en produktiv och tillfredsställande dag på jobbet, Anna. Tack, John. Jag önskar detsamma för dig också. Tack, Anna. Låt oss få ut det mesta av vår tid och njuta av dagen. Absolut, John. Ta hand om dig och ha en bra dag. Lektion 14. Vad ska du göra efter jobbet? Hej Anna, vad ska du göra efter jobbet? Jag planerar att gå till gymmet och träna. Det är ett bra sätt att hålla sig aktiv och frisk. Vilka övningar brukar du göra? Jag gillar att göra en kombination av konditionsträning och styrketräning. Det är en väl avrundad träningsrutin. Hur lång tid brukar du spendera på gymmet? Jag tillbringar vanligtvis ungefär en timme på gymmet, inklusive uppvärmning och nedkylning. Det är en bra tid för en träningspass. Har du några specifika fitnessmål? Mitt främsta mål är att förbättra min övergripande kondition och styrka. Det är ett bra mål att arbeta mot. Konsekvens är nyckeln. Ja, att hålla mig konsekvent med träning hjälper mig att se framsteg över tid. Har du några planer eller aktiviteter för kvällen efter träningen?
Jag planerar att ha en avkopplande kväll hemma. Kanske titta på en film eller läsa en bok. Det låter som ett trevligt sätt att varva ner och njuta av lite personlig tid. Ja, det är viktigt att ta sig tid för sig själv och ladda. Har du några favoritgenrer eller författare till böcker eller filmer? Jag gillar en mängd olika genrer, men jag gillar för närvarande mysterieromaner. Mysterieromaner kan vara ganska spännande. Några favoritförfattare i den genren? Jag läser för närvarande en bok av Agatha Christie och jag tycker att hennes skrivande är fängslande. Agatha Christie är en känd författare inom mysteriegenren. Njut av din läsning. Tack, John. Jag ser fram emot det. Vad sägs om dig? Några planer efter jobbet? Jag ska gå på gitarrlektion senare på kvällen. Jag har lärt mig att spela. Det är fantastiskt. Att spela ett instrument är en underbar hobby. Hur är dina framsteg? Jag är fortfarande nybörjare, men jag njuter av inlärningsprocessen och övar regelbundet. Det är andan. Övning gör mäster. Njut av din gitarrlektion. Tack, Anna. Jag ska. Låt oss få ut det mesta av våra aktiviteter efter arbetet och ha en tillfredsställande kväll. Absolut, John. Ta hand om dig och ha en fantastisk kväll. Lektion 15. Ska du laga middag ikväll? Hej Anna, ska du laga middag ikväll? Nej, jag funderar på att beställa takeout istället. Det är ett bekvämt alternativ. Något speciellt kök du har i åtanke? Jag är på humör för lite kinesisk mat ikväll. Kinesisk mat låter utsökt. Har du en favoriträtt? Jag tycker verkligen om söt och sur kyckling med stekt ris. Det är ett klassiskt val. Det är alltid en kul priser. Ja, det är en välsmakande kombination av smaker och texturer. Har du en go-to-restaurang för kinesisk avhämtning? Jag har en lokal favoritrestaurang som gör bra kinesisk mat. Det är bra att veta. Lokala favoriter har ofta autentiska smaker. Ja, deras rätter är alltid smakrika och tillfredsställande. Har du vanligtvis några specifika sidorätter eller aptitretare med kinesisk avhämtning? Jag gillar att beställa några vårrullar eller dumplings som aptitretare. Vårrullar och dumplings är alltid ett populärt val. De är välsmakande och bra att dela med andra också. Planerar du att äta en mysig middag hemma eller bjuda in vänner över? Jag ska ha en mysig middag hemma ikväll, bara lite avkopplande me-time. Det låter trevligt. Det är viktigt att ha lite kvalitetstid ensam. Ja, det hjälper mig att varva ner och ladda efter en lång dag. Väl, jag hoppas att du njuter av din kinesiska takeout-middag, Anna. Tack, John. Jag ser fram emot det. Bon appetit. Ha en underbar kväll. Tack, John. Du också. Ta hand om dig och njut av kvällen. Tack, Anna. Ta hand om dig också. Ha en bra kväll. Lektion 16. Kommer du att titta på ditt favorit-tv-program? Hej Anna, när ska du titta på ditt favorit-tv-program? Jag brukar titta på det på kvällarna efter middagen. Det är en bra tid att koppla av och njuta av lite underhållning. Vilken får vi det? Det är en kriminell dramaserie som jag har följt ett tag.
Brottsdrama kan vara ganska spännande. Har du några andra favoritgenrer? Jag tycker också om komedi och sci-fi-shower för lite lättsam underhållning. Det är en fin blandning av genrer. Det är bra att ha variation i tv-preferenser. Absolut. Det håller saker intressanta och erbjuder olika stämningar. Tittar du på din favoritserie ensam eller med någon annan? Jag brukar titta på det ensam, men ibland tittar jag med min rumskompis eller vänner. Att titta med andra kan vara kul, särskilt för att diskutera och dela reaktioner. Ja, det lägger till ett socialt element i tittarupplevelsen. Finns det en specifik veckodag när de nya avsnitten släpps? Ja, 9 avsnitt kommer ut varje onsdag, så jag ser till att titta då. Det är skönt att ha en specifik dag att se fram emot varje vecka. Några snacks medan du tittar på. Jag gillar att ha popcorn eller några chips som mellanmål medan jag tittar på TV. Popcorn och chips är klassiska val. De går bra med en bra show. Absolut. Det är ett trevligt sätt att förbättra tittarupplevelsen. Jag hoppas att du har en fantastisk tid att titta på din favoritshow, Anna. Tack, John. Jag är upphetsad för det. Några program eller filmer du för närvarande gillar? Jag har tittat på en sci-fi-serie på sistone. Det har varit ganska fängslande. Sci-fi-program kan vara fascinerande. Njut av din visning också. Tack, Anna. Låt oss båda njuta av våra favoritprogram och ha en underbar tid. Absolut, John. Ta hand om dig och njut av kvällen. Du också, Anna. Ta hand om dig. Ha en bra kväll. Lektion 17. Kommer du att läsa en bok innan du lägger dig? Hej Anna, kommer du att läsa en bok innan du lägger dig? Jag gillar att läsa innan jag går och lägger mig. Att läsa före sängen kan vara ett bra sätt att koppla av. Vilken bok läser du för närvarande? Jag läser en mystisk roman av en populär författare. Mysteryromaner kan vara ganska fängslande. Vad drog dig till den genren? Jag tycker om spänningen och försöker lösa pusslet tillsammans med karaktärerna. Det är en spännande aspekt av mysterieberättelser. Har du några andra favoritgenrer? Jag gillar också historisk fiktion och självhjälpsböcker för personlig tillväxt. Historisk fiktion kan transportera dig till olika tidsperioder. Några favoritförfattare? Jag har några favoritförfattare, men det är alltid kul att upptäcka nya också. Absolut, att utforska nya författare kan leda till spännande läsupplevelser. Ja, det håller läsresan fräsch och intressant. Hur länge läser du vanligtvis innan du lägger dig? Jag försöker läsa i cirka 30 minuter till en timme innan jag släcker lamporna. Det är en bra tid att fördjupa dig i en bok. Några specifika läsritualer? Jag gillar att göra mig en kopp otte och hitta en mysig plats att läsa. Det låter som en mysig och avkopplande rutin. Det skapar en trevlig atmosfär för läsning. Ja, det hjälper till att skapa en lugn atmosfär som bidrar till att njuta av en bok. Har du funnit att läsning före sängen förbättrar din sömnkvalitet? Ja, det hjälper mig att varva ner och rensa mitt sinne före sömnen, vilket leder till bättre vila. Det är underbart. Läsning kan vara ett bra sätt att varva ner från dagen. Absolut.
Det är en fredlig aktivitet som gör att jag kan fly till olika världar. Tja, jag hoppas att du har en trevlig lektion innan sängen, Anna. Tack, John. Jag ser fram emot det. Några andra kvällsaktiviteter för dig? Jag ska lyssna på lite avslappnande musik innan jag lägger mig. Det hjälper mig att varva ner. Det låter lugnande. Njut av din musiksession, John. Tack, Anna. Låt oss båda ha en vilsam kväll och ladda för imorgon. Absolut, John. Ta hand om dig och ha en lugn natts sömn. Du också, Anna. Ta hand om dig. Sov gott. Lektion 18. Vilken tid ställer du in ditt larm för? Hej Anna, vilken tid ställer du in ditt larm för? Jag brukar ställa in mitt väckarklocka till 7 varje morgon. Det är en rimlig tid att vakna. Har du en särskild anledning till att välja 7? Ja, det ger mig tillräckligt med tid att göra mig redo och ha en avslappnad morgonrutin. Att ha en avslappnad morgonrutin kan sätta en positiv ton för resten av dagen. Absolut. Det hjälper mig att börja dagen på en lugn ton. Tycker du att det är lätt att vakna 7 eller använder du några knep för att komma ur sängen? Jag ställer vanligtvis in flera larm och placerar min väckarklocka tvärs över rummet för att tvinga mig att stå upp. Det är en smart strategi. Det hjälper till att se till att du inte trycker på snoseknappen upprepade gånger. Ja, det får mig ur sängen och hjälper mig att undvika översömn. Vad är det första du gör när du vaknar för att börja dagen? Jag gillar att dricka ett glas vatten för att hydrera mig själv och fräscha upp. Hydrering på morgonen är en hälsosam vana. Har du en morgonträningsrutin? Jag försöker göra lite lätt stretching eller yoga för att väcka min kropp och få energi. Stretching och yoga är bra sätt att börja dagen med lite mild rörelse. Ja, de hjälper mig att känna mig mer vaken och redo för dagen framöver. Äter du frukost hemma eller på språng efter din morgonrutin? Jag brukar äta frukost hemma. Det är ett trevligt sätt att få en lugn start på dagen. Att äta en lugn frukost hemma kan vara ett härligt sätt att njuta av din morgon. Absolut. Det gör att jag kan njuta av min mat och få en medveten start på dagen. Jag hoppas att du får en uppfriskande och produktiv morgon. Anna. Tack, John. Jag önskar detsamma för dig också. Några specifika planer för din morgon? Jag ska gå en morgonjogg för att få lite motion och frisk luft. Det låter uppfriskande. Njut av din joggingtur, John. Tack, Anna. Låt oss båda göra det mesta av våra morgnar och ha en fantastisk dag. Absolut, John. Ta hand om dig och ha en underbar dag framöver. Du också, Anna. Ta hand om dig. Ha en fantastisk dag. Lektion 19. Kommer du att kontrollera dina e-postmeddelanden på morgonen? Hej Anna. Kommer du att kolla dina e-postmeddelanden på morgonen? Ja, jag gör det till en vana att kolla mina e-postmeddelanden först på morgonen. Att kontrollera e-post på morgonen kan hjälpa dig att hålla ordning. Någon specifik anledning till att göra det? Det gör att jag kan prioritera uppgifter och svara på brådskande meddelanden snabbt. Det är ett praktiskt tillvägagångssätt. Har du en viss tid avsatt för att kontrollera e-post? Jag brukar ägna de första 30 minuterna av min morgonrutin åt att kontrollera och svara på e-postmeddelanden.
Det är en bra tidsram att allokera för e-posthantering. Några tips för att hantera e-post effektivt. Jag försöker sortera e-postmeddelanden i mappar och adressera dem baserat på prioritet. Det hjälper mig att hålla mig organiserad. Att organisera e-postmeddelanden i mappar är ett bra sätt att effektivisera processen. Några andra strategier. Jag avregistrerar mig också från onödiga e-postlistor för att hålla min inkorg fri. Att avregistrera dig från oönskade e-postlistor kan definitivt hjälpa till att rensa inkorgen. Smart drag. Tack, John. Det är ett litet steg, men det gör skillnad i att upprätthålla en snygg inkorg. Absolut. En snygg inkorg kan minska stress och förbättra produktiviteten. Några favoritverktyg för e-postproduktivitet. Jag använder e-postfilter och etiketter för att automatiskt kategorisera och organisera inkommande meddelanden. Att använda filter och etiketter är ett effektivt sätt att hantera e-post. Det sparar tid och håller saker organiserade. Ja, det hjälper mig att hitta specifika e-postmeddelanden snabbt och håller allt på sin plats. Svarar du på e-postmeddelanden omedelbart eller avsätter du specifika tider för svar? Jag försöker svara på brådskande e-postmeddelanden omedelbart. För andra e-postmeddelanden avsatte jag specifika tider för svar. Det är ett bra tillvägagångssätt för att säkerställa snabba svar. Det hjälper till att upprätthålla kommunikationseffektivitet. Tack, John. Det hjälper mig att balansera att vara lyhörd medan jag fortfarande fokuserar på andra uppgifter. Jag hoppas att du har en produktiv e-postsession på morgonen. Anna. Tack, John. Jag önskar dig samma sak. Några andra morgonrutiner du följer? Jag tar några ögonblick för meditation och reflektion för att börja min dag med ett klart sinne. Det är ett bra sätt att odla mindfulness och sätta en positiv ton för dagen. Absolut. Låt oss båda ha en produktiv och fokuserad morgon. Anna. Verkligen, John. Ta hand om dig och ha en lyckad dag. Du också, Anna. Ta hand om dig och ha en underbar dag framöver. Lektion 20. När brukar du ringa din vän? Hej Anna. När brukar du ringa din vän? Jag brukar ringa min vän på kvällarna efter jobbet eller under helgerna. Det är en bra tid att komma ikapp och ha en konversation. Hur ofta ringer du? Jag försöker ringa min vän minst 1 eller 2 gånger i veckan för att hålla kontakten. Att hålla kontakten med vänner är viktigt. Har du en föredragen dag att ringa? Jag har ingen specifik dag, men jag väljer vanligtvis en dag när vi båda är lediga. Det är förståeligt. Det är viktigt att hitta en tid som fungerar för er båda. Någon särskild anledning till att ringa. Ibland pratar vi bara om vår dag eller delar några intressanta nyheter eller uppdateringar. Det är trevligt att ha avslappnade samtal och hålla sig uppdaterad med varandras liv. Något annat kommunikationsmedel. Vi smsar också varandra under hela veckan för att hålla kontakten och utbyta snabba meddelanden. SMS är bekvämt för snabb kommunikation. Har du några planer på att träffas personligen? Ja, vi planerar att träffas nästa månad för en kaffe- och hämtningssession. Det låter roligt. Att träffa personligen lägger till en annan anslutningsnivå. Några specifika aktiviteter ni tycker om tillsammans? Vi tycker om att gå på promenader, prova nya restauranger och titta på filmer tillsammans.
Det är roliga aktiviteter att dela med en vän. Det låter som om du har ett bra band. Hur länge varar dina samtal vanligtvis? Våra samtal varar vanligtvis cirka 30 minuter till en timme, beroende på hur mycket vi har att prata om. Det är en bra tid för en meningsfull konversation. Några speciella ämnen du diskuterar? Vi pratar om ett brett spektrum av ämnen, från våra personliga liv till aktuella händelser och gemensamma intressen. Det är trevligt att ha olika samtal som håller saker intressanta. Jag hoppas att du har en fantastisk tid att komma ikapp med din vän Anna. Tack, John. Jag ser fram emot det. Några planer på att få kontakt med dina vänner? Jag har en virtuell spelkväll planerad med mina vänner i helgen. Det borde vara mycket roligt. Det låter som ett bra sätt att binda och ha det bra. Njut av din spelkväll, John. Tack, Anna. Låt oss båda vårda våra vänskap och hålla kontakten. Ha en underbar tid. Absolut, John. Ta hand om dig och ha en fantastisk dag. Du också, Anna. Ta hand om dig och ha en fantastisk dag framöver.